Som flygvärdinna äter jag ganska oregelbundet, vilket gjorde att jag tappade kontrollen över vad jag stoppade i mig. Men med Viktväktarna har jag koll. Viktväktarappen är sanslöst bra. Det känns inte som att det försakar något. Det är mer bara ett smart sätt att äta. Hej Jenny, har du något snackstips för andra i farten? Absolut, frukt och grönsaksstavar, det funkar alltid. Vad tar du med dig på en långflygning? Stödstrumpor, ögondroppar och en fuktivande ansiktskräm. Det har alla flygvärdinnor i sitt resekit. Vad gör du för att koppla av efter jobbet? Det är svårslaget med ett glas riktigt gott rödvin på soffan. Vad är det första du gör när du kommer till en ny plats? Få tag på en riktigt bra karta så jag får överblick över staden jag har kommit till. Vilket är ditt bästa reseminne? Det är svårt med ett reseminne för någon som mig som reser så mycket. Men en fantastisk känsla är ju första dagen du vaknar upp på semestern och vet att du har många dagar framför dig. Motionerar du? Ja, jag gjorde inte det i början på min viktresa. Men vartefter som kilorna försvann så blev jag sugen på att börja träna. Och då är det löpningen som ju funkar överallt. Har du ett snabbt och bra träningstips? Ja, ett hopprep. Det tar ingen plats och det väger ingenting. Och du får upp flåset snabbt vart du än är. Har du något knep för att få ihop vardagen? Ja, det är ju planering, helt klart. Dagar med mycket energi och tid. Passa på att laga mat till de dagar när du inte har så mycket tid och energi.